får springa upp på scen också. Eller? Hej alla barn. Hur mår ni? Ja, innan ni snackar för mycket så. Jag frågar bara för att man ska. Ni har hört att de andra. Jag skiter ju vilket egentligen. Jag har dåliga nyheter. Ungarnas kanin har dött. Jag har goda nyheter också. Våran robotgräsklippare funkar skitbra. Jag tänkte att som öppningsskämt är bra för att jag vet ungefär vad som kommer. Jag har en kompis som är präst. Inte nog med det, han är religiös också. Och så hatar han sin fru. Och i och med att han är religiös så han tänkte, han kan ju inte skilja sig från henne. Nu får de ju inte. Eftersom det är ju så här tills döden. Ja, och sånt där. Och han kan ju inte döda henne heller då. Det får de inte heller göra. Eller hur, det är något jävla byggdom. Så han tänkte, vad fan, jag får väl begå självmord då. För att ta mig ur den här skiten. Så han börjar lite löst då. Men så här, det här är det som han har sett på tv. Tog rep, klöp fast i en krok i taket, ställde sig på en pall. La repet runt halsen så hoppade ner. Det hände ju inte ett skit. För repet var för långt. Så jag tänkte, vad fan. Då får jag väl prova något annat då. Så då sprang han in på apoteket. Och så tog han varenda jävla burk han kunde hitta där. Och så... Nu jävla ska jag dö. Så visade sig att det var ju laxermedel. Så enda resultatet, det blev ju en jävligt ren tunntarm då. Och ett misslyckat självmordsförsök. Tredje gången gillt tänkte han väl då. Så då klädde han sig naken. Och så smorde han in kroppen då med honung och lingonsylt. Och sen gick han ut i skogen och satt sig under trä. Väntade på att bli uppäten av en björn. Nu är det ju så att där vi bor då. Det kan Anton intyga. Så är Trelleborg. Den sista björnen där, den blev ju skjuten 1865. Så han satt ett par timmar, sen gav han upp och gick hem. Och då kom han på det, fan, det är inte lönt att hålla på det här. Gud har någon mening med det här, att jag ska leva i alla fall. Så att han tänkte, jag skiter i det här och begår självmord. Och så gick han hem och sen så började han mörda andra människor istället då. Man kallar det självmord by proxy. Ja, just det. Så vad fan. Vi pratade om aborten. Vad tycker du om aborten? Är du för eller emot? Du är för? Ja. Du då? För. Ja, jag är också för aborter. Faktiskt. Jag har en tvillingbror som är aborterad. Vi har honom i en glasburk på en hylla i källaren då, bredvid mamma och pappa. Sen brukar vi plocka upp honom då. Jag tar upp honom på min födelsedag. Men det är ju hans födelsedag också då. Så jag tänkte, han ska inte behöva fira den ensam där nere i källaren. Så han är jävligt bra också att snacka med, för han säger aldrig emot liksom. Så det är bara så att bubbla lite i vätskan. Jag har en annan bror också. En halvbror. Eller halv och halv. Både mamma och pappa gör det samma då. Fast han är amputerad från höften och ner. Därför vi kallar honom det. Vi kallar honom för stumpen. Jag hade en syster också en gång till. Hon hade lepra.
GPS, det är för det. Ja. Du får googla det sen efteråt. Hon hade lepra. Så hon nös på huvudet för dem. Hon dog. Min fru har cancer. Fan, nej, vänta nu. Inte cancer. Vad är det andra grejen som kvinnor brukar få? Klamydia. Min fru har klamydia. Så. Och ändå påstår hon att hon aldrig får något speciellt av mig på sin födelsedag. Så. Jag är så stött. Nej, men alltså det här med min fru då, liksom, det är ju ändå så här att det är ju, vi har varit ihop nu i en jävla massa år. Jag slutar räkna då efter 25. Vi känner ju mer som en långsam resa mot döden. Med vissa undantag då för högt blodtryck och diabetes. Men det är ändå så att det är ändå kvinnan i mitt liv då, så att jag vill ju göra något speciellt för henne när hon fyllde år. Då tänkte jag säga, vad fan. Och det vet ju ni också, att jag menar som typ parfym, smycken och smink och sånt där skit. Du får ju med provpåsar på Kicks eller vad fan som helst. Så jag tänkte att hon ska få någonting att kan använda i sitt vardagsliv istället. Analkuler, det ska hon få i lilla livet. Vet du vad analkuler är för någonting? Du ser, ja, du ser frågan nu. Jag kan ju förklara för dig då vad det är. Alltså det hörs ju nästan på namnet. Va? Det är så små kulor då, som man ska stoppa upp i stjärten. Då sitter man upp på en tråd och så drar man ut dem in och in. Så. Och det ska ge någon typ av sexuell upphetsning. Alltså för mig låter det mer som förstoppningar. Och dyra är de. 495 spänn på Claes Olsson. Men jag tänkte, jag är ju händer då, så jag gör den själv. Av ekollon och tandtråd. Och det är viktigt nu att ni tänker på det om andan faller på och ni vill gå hem och prova det här själva. Att använda ekollon. För tallkottar gör så jävla stort. Thomas Alvik heter jag, tack för det.